Boolska värden är en typ av variabel som kan innehålla två saker. Antingen kan den innehålla falskt eller så kan den innehålla sant. True eller false är de metoderna vi kan använda oss av för att generera boolska värden. Normalt sett när man använder sig av boolska värden så faller man naturligtvis in på jämförelseoperatorn som ser ut som två stycken är lika med tecken. Om vi tittar i den röda rutan där så ser vi ett litet exempel på när vi använder dessa boolska värden. If a är lika med 4 så ökar vi på b, annars så ökar vi på a. Det här är ett exempel på när vi använder jämförelseoperatorn för att generera oss själva ett boolskt värde. If a är lika med 4, ja det där utvärderar vi till sant om nu a råkar vara just 4. Annars så utvärderas det där uttrycket till falskt och vi gör någonting annat. Falskt ja, i JavaScript så finns det då flera olika saker som vi ser som falska. Till exempel så kommer vi att tycka att undefined är någonting som är falskt. Null är falskt. Noll eller minus noll är falskt. NAN eller som det betyder NOT a number är också någonting som är falskt och slutliga grejen som är falsk är den här tomma strängen eller Empty String som vi har längst ner i bilden där. Alla de här sakerna är saker som vi definierar i JavaScript som om de vore falska. Så om du initierar någonting till 0 så jämförs det och vi kan då utvärdera det som ett falskt värde. Utöver detta så är allt annat sant. 42 till exempel är sant eller Minus 19 och en halv, det är sant. En sträng som innehåller texten HV71 tar SM-guld, den blir ju sann. Hur man använder och vrider på det. Om vi tar strängen guys vinner mästerskap då blir den faktiskt sann också hur konstigt den kan låta. Så här har vi då flera olika saker som vi i JavaScript anser vara falska och resten anser vi vara, fall, vara sanna helt enkelt. Null och undefined är faktiskt två olika saker i JavaScript. Om vi börjar med null, så null är någonting för att indikera att vi inte ännu tilldelat ett värde till en variabel. Om vi har skapat oss en variabel som exempelvis i den här rutan, vi säger var variabel och sen försöker vi skriva ut den här variabeln, då är det ett noll, Då innehåller variabel noll i det läget. På den tredje raden först, där tilldelar vi ett värde till variabeln. Men på den andra raden som sagt där vi är nu, där har vi skapat variabeln men vi har ännu inte tilldelat variabeln något värde. Variabeln existerar men innehåller ingenting. Om den inte innehåller någonting då innehåller den noll. Noll betyder alltså att den inte innehåller något. Den existerar men den innehåller inte något. Om vi tar undefined istället så undefined är en så att säga djupare avsaknad av ett värde. I exemplet ovan så är det inte undefined därför att variabeln är definierad. Var variabel har vi skrivit så. Variabeln är definierad. Den innehåller däremot inget värde. Därför är det null. I det undre exemplet har vi faktiskt inte ens skapat oss variabeln. Vi säger bara document write variabel. Den variabeln existerar inte. Då är den undefined. Så här har ni skillnaden mellan null och undefined. Det är skillnad mellan null och undefined. 0 betyder att vi inte har något värde och undefined betyder att den inte ens har skapats än så länge. Nästa objekt att titta på är ett objekt som heter Global och Global är ett speciellt objekt som faktiskt skapas så fort en webbsida besöks. Så fort du kommer till en webbsida som innehåller någon form av JavaScript så kommer ett objekt som heter Global att initieras och skapas. Det här global objektet är sedan tillgängligt för alla delar av ditt JavaScript-program. Du kan alltid i ett JavaScript-program använda dig av saker som finns i detta global objekt. Faktum är att vi redan nu har använt flertalet av de sakerna som finns lagrade i global objektet. Om vi tittar lite grann på vad som finns i detta global objekt så hittar vi saker som vi till och med har pratat om alldeles nyss. Globalobjektet objektet definierar till exempel upp olika properties som till exempel undefined, infinity och not a number. Alla de properties är delar av globalobjektet objektet och i och med att global objektet skapas så fort du kommer till en webbsida så kommer du även alltid att ha tillgång till dessa global properties. Vad det gäller funktioner så finns det även flertalet funktioner som är direkt kopplade till globalobjektet. objektet. IsNone eller is parse int och Eval är exempel på de funktionerna som alltid finns tillgängliga. int till exempel använde vi alldeles nyss för att kontrollera om ett tal var ett tal eller om vi möjligtvis kunde se någonting i form av ett tal. När vi tittade på binära, oktala och hexadecimala tal så använder vi parse-in funktionen för att tolka någonting som om det vore tal. Utöver detta så får du även tillgång till vissa konstruktorer. Vi har tidigare sett exempel på några utav de konstruktorerna. Date är en konstruktor som du får automatiskt på köpet när du gör något i JavaScript. RegExp, de här reguljära uttrycken, är också ett exempel på det. Strängobjektet, objektobjektet och Array är ytterligare exempel på saker som du får tillgång till genom Global-objektet. Så bara för att du skapar någonting i JavaScript så får du omedelbums tillgång till ganska många saker och alla dessa sakerna ligger lagrade i ett superobjekt som vi kallar för Global. Vad det gäller JavaScript så använder man i ganska hög utsträckning sig i JavaScript av någonting som kallas för rapper. Och En Wrapper är någonting som skapas som ett skal runt en variabel för att vi ska kunna utföra operationer på variabeln. Om vi tänker oss en sträng exempelvis här i fallet så skapar vi oss en sträng som heter Hello World. Observera nu att en sträng är ju inte ett objekt. Vi har inte skrivit någonstans i koden new string eller något liknande. Vi har bara definierat upp en sträng. Trots att vi bara definierat upp en sträng, vi har inte skapat något stringobjekt eller något annat objekt överhuvudtaget. Vi har bara skapat en sträng. Men i och med att vi har dessa wrappers osynligt tillgängliga hela tiden så kan vi till exempel ta fram substrängar. Vi kan ta reda på strängens längd. Om vi ser i den sista raden där så står det då att vi tar reda på s.length och längd är ju en egenskap som finns i objektet string. Vi har som sagt inte skapat oss något strängobjekt men ändå kan vi använda oss av saker i strängobjektet. Det här är lite mystiskt. Anledningen är helt enkelt den att JavaScript i väldigt stor utsträckning använder sig av så kallade wrappers. En wrapper lägger sig som ett skal runt våra objekt och ger oss tillgång till att kunna använda till exempel funktioner som s.längd. Det som händer är att när vi anropar oss av den här funktionen s.längd försöker JavaScript att göra en rapper runt den här strängen på ett sådant sätt att, vi, att JavaScript i alla fall temporärt kan se det här som om det vore en string. Temporärt ser Java i bakgrunden till att, kom, att eh, konvertera den här strängen Hello World till just ett stringobjekt. När det är utfört kan vi använda till exempel Länge eller index of-operatorn eller substring-operatorerna på det här objektet. Det är saker som man kan göra på en sträng och på grund av dessa wrappers så skapas så att säga en temporär sträng som vi kan använda funktioner av. Det vi är inne på är typkonverteringar. Javascript är ett språk som är väldigt förlåtande när det gäller datatyper. Javascript ser konstant till att konvertera allt som vi skriver till lämpliga objekt för att vi som programmerare ska kunna tänka så lite som möjligt på vad det är för datatyper vi håller på att hantera för tillfället. Så fort vi vill använda oss av en variabel så anropar vi funktioner för att hantera variabeln. Javascript ligger bakom ytan så att säga och tänker sig som så att om vi som programmerare väljer att använda till exempel .length en variabel så kommer JavaScript att se till att det vi hanterar är just strängar därför att strängar har längder. Javascript ligger i bakgrunden med sina wrappers och gör konstant typkonverteringar åt oss. På det sättet så behöver vi som programmerare inte tänka på om det är tal eller siffror eller strängar eller arrayer som vi hanterar för tillfället. Javascript ser till att se till att det som vi använder oss av fungerar för oss som programmerare. Om... <skratt> <skratt> Ursäkta. Om det vi har under här i den gula rutan är några exempel på det här så förklarar det kanske lite tydligare. Om vi säger till exempel 10 plus objects 10 är ju en siffra och objekts är en sträng. Det Javascript gör är att den konverterar 10 till 1,0, alltså till strängen 1,0 och konkatenerar med hjälp av plustecknet ihop det här till objekt. På det sättet så kan vi skriva 10 plus objects och Javascript löser det genom att konkatenera det här som om det vore strängar. I andra exemplet så har vi tagit två stycken strängar, strängen 7 och strängen 4 och multiplicerar dessa med varandra. Javascript anar att vi egentligen vill multiplicera 7 med 4 och ser internt till att konvertera både sjuan och fyran till numbers och vi multiplicerar 7 gånger 4 vilket troligen var det vi sökte. Javascript har hela tiden sådana här typkonverteringar som ligger och hjälper oss som programmerare i bakgrunden. Javascript som sagt hjälper oss att genom i bakgrunden se till att göra typkonverteringar men ibland hjälper inte det. Ibland vill vi som programmerare absolut ha vissa datatyper. Det vi pratar om då är manuell typkonvertering eller explicit typkonvertering. Javascript är som sagt väldigt bra på att konvertera mellan olika datatyper men ibland vill man till exempel göra det alldeles, alldeles manuellt. Om vi använder oss av till exempel boolean, String, Number eller objektfunktionerna så kan vi då göra det här på ett ganska enkelt sätt manuellt och själva. Om vi tittar till exempel här så har vi då att vi har skrivit number och så inom dubbelfnuttar tre så vi har egentligen en sträng som vi önskar konvertera till ett number Vi kan då tvinga trean att bli siffran tre. Eller om vi säger String false så false är ju egentligen en datatyp som tillhör en bolsk variabel. Men i och med att vi nu tvingar false att bli en sträng genom att köra String false så genererar vi oss en, en sträng som lyder FALCSE. På det här sättet då så kan vi då med JavaScript göra så kallade explicita typkonverteringar. Det finns andra typ konverteringar som man vill kanske göra också. Då. Om vi skapar oss en stor siffra här som heter N till att börja med så matchar ju JavaScript internt den här siffran till att vara en Number. Efter det gjort så finns det flertalet olika funktioner som vi kan använda oss av. ToFixed till exempel kommer då att konvertera den här siffran till att innehålla noll stycken decimaler eller ToFixed2 ger oss att vi får två decimaler på det här talet. Vidare så kan vi använda oss av till exempel ToExponential exponential för att få talet konverterat till exponentialform eller ToPrecision precision för att få talet konverterat på det sättet med ett visst antal värdesiffror. Så det finns många typer utav typkonverteringar man kan göra i JavaScript. Utöver dessa så finns det även ett stort antal så kallade parsfunktioner och en parsfunktion är en funktion som försöker att tolka en textsträng och konvertera den här textsträngen till tal så gott den kan. Exempel är som vi ser framför oss ParseFloat float three blind Mices. Det som händer här är att parseint Int-funktionen tar in textsträngen tre blinda och försöker efter bästa förmåga att konvertera det här till en siffra. Den lyckas i det fallet och genererar en trea. Faktum är att parseint Int-funktionen och även parsefloat float funktionen är väldigt duktiga på att hitta siffror i textsträngar. Om någonting kan liknas vid en siffra eller ett tal kommer troligtvis parse int eller parse float att lyckas med uppgiften att hitta det där. Som vi ser i exemplen och nedan här så kan man då även ange ett andra argument till Parsint-funktionen och det andra argumentet skulle vara vilken bas vi vill använda, det vill säga vilket talsystem vill vi använda oss av. Om vi säger till exempel 10 som andra argument så betyder det att vi vill använda oss av basen 10. Om vi säger basen 8 så betyder det att vi vill ha oktala tal eller basen 16 att vi vill använda oss av hexadecimala tal. På det sättet så kan vi säga ff,16. Det betyder det att vi vill skriva ut ff och talbasen som vi använder är 16, det vill säga hexadecimala tal. Om vi tolkar det som om det vore ett heltal så blir svaret mycket riktigt 255 eftersom vi tolkar ff som ett hexadecimaltal och vi önskar få det här i form av ett vanligt tiotal potensbaserat heltal. Men vad det gäller variabler så är det ju som så att förr vi kan använda en variabel så måste vi först och främst deklarera den. I många andra programspråk är det här ganska krångligt och man måste tänka efter ordentligt vad det är för typ av data som vi ska lagra i den här variabeln. Eftersom JavaScript som tur är, är ett otypat språk som automatiskt använder sig av både wrappers och andra interna regler för att hantera datatypen så behöver vi inte ofta göra det. Vi skapar helt enkelt en variabel med hjälp av det här reserverade ordet var. Vi skapar till exempel en storlek på någonting genom att säga var storlek eller var summa, var bredd höjd diameter så allting som skapas, oberoende av vad det är för någonting som vi ska lagra i våran variabel, så skapar vi alltid variabel med hjälp av reserverade ordet var. På samma sätt som att vi kan skapa variabler så kan vi naturligtvis även skapa och deklarera variablerna helt automatiskt. Om vi till exempel säger var namn är lika med kallekunskap så har vi då skapat en viss variabel och den heter nu namn och vi har dessutom tilldelat variabeln någon form av värde. Kallekunskap lägger vi som värde i den här variabeln. I alla programspråk så är scope någonting att tänka på och scope handlar helt enkelt om hur är synligheten för en variabel. Om jag skapar en variabel någonstans, var i programmet är den här variabeln synlig? Var är den nåbar? Om jag skapar en variabel i en funktion, kan jag använda den i en annan funktion och så vidare. I JavaScript har man gjort det hela mycket, mycket enkelt. Scopet för alla variabler är funktionen den är definierad i. Så om du skapar en variabel i en viss funktion så existerar den variabeln i den funktionen men aldrig utanför den funktionen. Om du önskar variabler som ska vara globala i sitt scope så skapar du helt enkelt variabeln utanför en funktion. Du skapar den någonstans efter script och då blir variabeln synlig för alla funktioner. En variabel som är skapad i en funktion är bara synlig i den funktionen medan en variabel som är skapad utanför en funktion blir synlig i alla funktioner och dessutom utanför funktionerna. Så ser helt enkelt Scope-reglerna ut vad det gäller JavaScript. I JavaScript så har vi även möjligheten att ha så kallade nästlade funktioner. En nästlad funktion är enkelt uttryckt en funktion som ryms inuti en annan funktion. På exemplet här på sidan så ser vi exempel att vi har en funktion som heter Nested. Den här funktionen Nested existerar innanför funktionen Scope. Variabeln som jag skapat inuti funktionen nested om vi tittar på bilden här. Inuti funktionen nested har vi skapat en variabel som vi kallar för scope och ger den nested scope som indata. Nested scope är enbart synlig i den funktionen som heter nested. Däremot så ser vi till att returnera Scope som vi skapade i Nested-funktionen upp till Check Scope-funktionen. Så i Check Scope-funktionen heter scopet Nested. Av den anledningen så när vi sedan kör Check Scope-funktionen längst på sista raden här så är det då Nested Scope som returneras eftersom det är den som senast används. Vi ser att Nested Scope-funktionen har samma namn som scope-variabeln som ligger i check scope-funktionen. och Av den anledningen så kopieras så att säga texten nested scope upp till scope-variabeln i check scope-funktionen. och När vi sedan anropar check scope-funktionen så är det alltså nested scope som skrivs ut. Det här kan man behöva träna lite grann på för att eh, riktigt förstå hur scope hanteras i JavaScript det var ungefär det jag hade tänkt att gå igenom på den här föreläsningen och nu vet vi allt om hur typer, värden och en hel del av objekten i JavaScript hänger ihop.